Hej och välkommen till dagens modul! Idag så ska vi ta och kika lite grann på plugins. Vi kommer att titta på vad plugins är för någonting och kommer att kika på hur man använder plugins. Och Lite vad det kan användas till helt enkelt. Vi kommer att titta i detalj på hur funktioner och sånt där, vad det gäller plugins hanteras och hur vi skriver det där. Vi kommer att göra idag ganska många exempel också så under tiden som jag sitter och kodar mina exempel så gör gärna det ni också. Vi kommer att göra 6-7 stycken plugins i alla fall så skriv gärna dem under tiden som jag skriver. det. Vi kommer att börja med att göra lite mindre Proof-of-Concept-plugins om man säger så. Och sen så går vi uppåt, uppåt, uppåt och sluta med mer eller mindre ett riktigt stort och fint plugin som jag tror kommer att blänka lite grann. Så plugins är det som vi kommer att prata om idag och eh, det är väl inget annat att göra än att eh, sätta igång från början. Lite information om plugins tar vi och börjar med. Så Vad är då ett plugin för någonting? Plugin är det vi har till Wordpress för att ändra funktionalitet. För att göra någonting med funktionaliteten i Wordpress. Teman kan vi använda för att ändra hur saker och ting ska se ut. Men vad det gäller just plugins så använder vi plugins för att ändra hur saker och ting ska hända. Vad som ska vara funktionsförändringar så att säga. Det finns massvis med plugins. Vi kommer till det alldeles strax. Så för att få tag i plugins, om du vill ha färdigskrivna plugins, så surfar du helt sonika iväg till wordpress.org plugins. Eller ännu smidigare inifrån Wordpress så kan du inifrån Wordpress ta och ladda hem plugins också. Det är kanske är ännu smidigare där. Kan det vara så att det finns bättre överblick på en webbsida än vad det finns inifrån Wordpress? Så jag kan säga som så att varannan gång jag behöver ett plugin så går jag nog till webbsidan och varannan gång går jag till, till den interna inne i Wordpress. Så, att säga. så det finns olika ställen helt enkelt att ta det ifrån. Det finns naturligtvis massvis med plugins på samma sätt som det finns massvis med teman på Wordpress.org-sidan. Men det kan ju vara bra att veta det att eh, precis som att teman finns i, ska vi kalla det, köpevarianter på samma sätt som det finns teman som du kan köpa ifrån utvecklare så kan du även köpa plugins från utvecklare. Det finns massvis med olika plugins som säljs helt enkelt. Det finns Precis som för Tema så finns det många företag som har som företagsidé att sälja just plugins. Så det man inte hittar i wordpress.org, det kan finnas en googling bort också så att säga. Plugins kan finnas i några olika statusar och de här statusarna beror lite grann på huruvida vi har en så kallad Wordpress Multisite eller inte. Men vi kan väl ta och titta på de som finns i normalfallet och det är de två första här. Active och Inactive. Om du använder Wordpress Multisite vi kommer till vad Multisite är senare det kommer en hel modul om det men vi kan väl säga som så att Multisite kort och gott är en Wordpress-installationer som ger dig massvis, oändligt många stycken Wordpress-sajter. Så att eh, Anna.se, Bertil.com och Katrin.dk och Daniel. NO kan alla ligga på samma maskin, samma Wordpress-installation till och med. Fast eh, vi har delat upp det så att vi använder oss av en multisite-lösning. Det är faktiskt jätteenkelt att fixa och mycket, mycket praktiskt. Men eh, som sagt, det kommer vi till. Så, de här fyra varianterna då. Eh, active, det är ett plugin som är aktivt. Det körs och det används helt enkelt i Wordpress. Nästa variant skulle vara att det är inaktiv. Inaktiv betyder att pluginet är installerat och det finns i katalogen på Wordpress. Om du vill kan du använda det men inaktiv då används det inte. Så ett inaktiv-plugin är ett plugin som är installerat och hej och hopp och allting är bra men det används inte. Nästa variant, eh, Must Use. Det handlar lite grann om du använder dig av en Wordpress Multisite, då kan du säga att ett visst plugin ska vara ett så kallat must use-plugins. Ett must use-plugin är det plugin som finns i, vad ska man säga, paraply-sajten, huvudsajten för alla dina multisite... alla dina multisajter, så att säga. Ett must use-plugin ligger som ett paraply över där och det är ett plugin som du måste använda. Exempelvis så kanske du som administratör av en Wordpress Multisite vill att alla sajter som du använder dig av ska använda till exempel acis anti till Antispam. Det är rätt så vanligt. Det är till och med jättevanligt. Så ett Must Use, det är ett plugin som du måste använda. Du får inte välja. Du måste använda det där Must Use-pluginet. Drop-Ins, det är lite är den typen av plugins, som är faktiskt verkligen inte vanliga, men det är plugins som kan ersätta kärnfunktionalitet i Wordpress. Låt oss säga att du har i Wordpress ett, en funktionalitet. Du kan göra någonting i Wordpress. Om du klickar på någon knapp i Wordpress så är det någonting som händer. Det är det som du fick från fabriken så att säga. Med en drop-in så kan du då skapa ett plugin som ersätter den här funktionaliteten i kärnan. Och dropins-plugin, de heter helt enkelt dropins-plugin på grund av att det är plugins som du kan lägga till och ersätta kärnfunktionalitet med. De har fått ett litet eget namn de där till och med. Okej, okay, när vi skriver en plugin, hur svårt är det? Ja, faktum är att det är inte jättesvårt alls att skriva ett plugin. Du gör en fil och vi kommer att prata lite grann om namngivning och sånt där vad det lider. Men du gör en fil och så skriver du en liten speciell head i den här filen. Ungefär på samma sätt som du skriver en speciell head när du gör en style.css-fil så gör du en liten speciell head-fil vad det gäller ditt plugin också. Den här grejen som finns eh, framför oss här det är det som måste finnas med i ett plugin. Det här är metadata som berättar för Wordpress vad det här är, helt enkelt. Första raden, på samma sätt som vi hade Theme Name så har vi här Plugin Name. Plugin Name måste du ha med, och Plugin Name är det som kommer att bli namnet på ditt plugin, helt enkelt. I mitt fall så gör jag ett plugin som heter Mitt fina plugin. Nästa rad kan jag ha med om jag vill. Plugin URI. Eh, om, eh, om jag är författare av eh, massvis med olika plugins till Wordpress. Då kan jag då i länken här skriva var någonstans man kan hitta information om mitt plugin på min webbsida. Eh, den kommer att dyka upp som en länk här. Vi kommer att se det alldeles strax. Eh, nästa rad, description. Hör och häpna. Vad gör det här pluginet? En liten förklaring på vad det gör för någonting. Ett versionsnummer på pluginet. Eh, kanske inte superintressant när vi gör våra testing-plugins. men eh, när, det, när det blir riktigt så att säga. När vi har eh, ett plugin som vi faktiskt tillverkar som vi har lagt tusen timmar på. Och vi har gjort det här pluginet under flera års tid och uppdaterat pluginet. Då är det ju rätt så bra att ha eh, versionsnummer med. Inte minst om vi publicerar vårt tema eller vårt plugin på wordpress.org. I sådana fall så vet ju eh, alla som använder det här pluginet om det har kommit någon uppdatering eller inte. Ni vet alla de här uppdateringarna som kommer till Wordpress. Det är på grund av att någon har varit duktig och att skriva versionsnummer och ändrat versionsnummer när saker och ting har ändrat sig. Sen har vi en författare till pluginet, en author, och vi har en länk till author och vi har information om vilken licens som gäller för det här pluginet. Så där skriver man headen och om vi skriver den här headen i en fil som heter någonting som vi kommer till alldeles strax, då kommer vi till det där. Nu kan vi aktivera det här pluginet. Det som screenshoten här är ifrån är att jag via Wordpress har klickat på Appearance Plugins. Och eh, längst ner i den här listan så ser vi mitt, flina, mitt fina plugin. Och eh, kort beskrivning på plugin. Ja, det var den där jag skrev under description. Eh, version 1.0, ja det var det som stod i headerfilen. By Christian Olsson. och eh, Christian Olsson är en länk också. Och jag kan då klicka för att hälsa på på plugin-sidan också. På det där sättet så gör vi ett plugin. Det är inte mycket mer magi än sådär. Men! Vad har vi då fått för plugin? Vi har fått kanske ett av världens tre tråkigaste plugins. Vad gör vårat plugin? Absolut ingenting. Vad har vi fått för funktionalitet? Vad, vad, vad var hela grejen med att använda det här pluginet? Ja, vi har inte fått någon funktionalitet. Av den enkla anledningen att vi har inte skrivit någon funktionalitet. Vi kanske kan tänka ett varv till. Kanske är det något som vi vill att pluginet ska göra. Och samma, Så där gör man för att det ska funka helt enkelt. När vi använder oss av plugins, när vi skriver plugins och planerar för att göra plugins, då är det en sak som jag tycker är jätteviktig. Och det är att hålla ordning och reda. Som ni säkerligen vet så är jag ganska småpetig på att hålla ordning och reda på saker på kod som man skriver och när man gör plugins så är det definitivt inget undantag. Försök att ha det i bakhuvudet varje gång ni skriver kod att det här skriver jag inte för mig själv eller det här skriver jag inte för att det ska funka. Det här skriver jag, jag skriver alltid kod för att någon annan ska kunna läsa och fatta vad jag menar. Så skriv kod Skriv kod för någon annan. Du kommer att märka att kvaliteten på koden går upp en hel del. För bortsett från just, vad ska vi säga, skolsituationen så är det jätteovanligt att man skriver logins eller någon annan typ av kod bara för mig själv. Så skriv alltid pedagogiskt och förklara. Man får ofta frågan, hur mycket ska jag kommentera? Ja, Så länge du tänker att den kod jag skriver den skriver jag för någon annan för att någon annan ska fatta vad jag gör. Och så länge man tänker på det när man väl har liksom kommit in i det då blir det ganska självklart hur och var man ska kommentera någonstans. Så skriv kod för någon annan helt enkelt. Ordning och reda var det. Ordning och reda är jätteviktigt när vi gör exempelvis plugins. Det är ju som sagt bra att ha med sig vad vi egentligen ska koda men plugins är absolut inget undantag. Organisera saker och ting, ha struktur på saker och ting. Det är en bra idé. Vad det gäller funktionsnamn och sånt där så finns det någonting som heter prefix. Säg att du vill göra ett, eh, en funktion och den här funktionen ska kunna eh, uppdatera options. Då tänker man ju sig normalt sett att eh, namnet update option blir bra. Inte riktigt när det gäller plugins faktiskt, för när det gäller plugins så vill vi prefixa saker och ting. Eh, vi vill prefixa till exempel update options så att update option istället blir mitt-plugin update option. Är ni med? Det kanske finns massvis med olika update option. Varje enda plugins kanske har sitt update option för att göra det lättare för den som läser koden att veta var någonstans den personen är och läser det helt enkelt. För att lösa det där, för att göra, det den, är, för att göra den resan så mycket smidigare, så prefixa saker och ting. Skriv till exempel mitt-plugin update option eller mitt-plugin settings för att komma till en bra variabelnamn där också. Så prefixa saker och ting. Det är en jättebra idé att hålla, att hålla strukturen i schack tycker jag. Sådär, det var en liten intro i alla fall till vad vi kan använda oss av när vi skriver plugins. Det kommer mera. Nej så länge!